Kan jag inte bara få träffa någon då? Hysteriskt. Fick jag... Oh my god! Nej, men god morgon alla små tomtenissar. Och alla andra som har vaknat upp på den juliga sidan av Sverige. Det är lite julkänsla, är det inte? Jag och min sambo pratade precis om det igår att... Varenda dag i hela december har det varit snö ute. Det har antingen snöat eller så har det varit isande kallt. Det är julkänsla i år, jag säger då det. Tyvärr har julen blivit inställd i Fortnite. Det är dagens sanning. Tyvärr är det så. Det kommer alltså inte finnas någon winter cabin i år. För julupdaten är här. Och den här winter cabinen som alltid brukar vara där och... där man också får gratis julklappar är alltså inte här i år. Vilket är lite tråkigt såklart. För att jag vet inte varför de har lagt... Varför har de ens lagt av med det? Högst oklart. Det här är Winterfest. Det finns massa quests och bonus goals och allting. Shippit är ett helt separat game mode. Och jag tror att kan man kanske söka på Shippit. Här har vi den. Shippit. Det här är Shippit Express. Det här är ett helt separat game mode. Där man gör lite olika quests i för att få XP. Och man kan få en... Man kan få en pickaxe. Eller? Ja, det kan man. Vi ska förresten, innan vi hoppar in i match nu, byta till ett juligt skin, typ som den här. Nogops. En annan sak, gott om folk om, är att det finns en liten quest här. Och sen har vi lilla grackan här. Det kommer vara daily quest, eller daily gifts i, jag tror det är 14 dagar. Lite osäker om det är 14 dagar eller om det är hela vägen fram till... Jo, jag tror att det är 14 dagar eller om det är till det 25. Som sagt, lite oklart det är, men det kommer vara gratis gifts i Fortnite i massvis med dagar framöver. Och jag tror det är varje dag klockan 3 som den uppdateras. Nu ska vi se vad vi får här nu då. Vi får en backbling får vi. Den där var ju så jävligt nice. Ja, det var den faktiskt. Den equipar vi. Så... Tack. Och nu är det 17 timmar då till nästa. Så det måste väl vara klockan 3. Jag tror det är klockan 3. Vad har vi mer för någonting då i shoppen? Vi har vinterskinsen har kommit. Vart har vi er då? Där har vi er. Winterskins. Där har vi Legendary Blade. Den har jag tydligen. Nice. Den där har jag inte, den pickaxen. Den var rätt nice faktiskt. Oh my god! Hur clean var inte den här? Det här är nog min... Det här kommer bli min nya go-to pickaxe. Jesus Maria. Old Chopper Evergreen. Den där... Okej då. Hade jag... Nej just det, jag equippar ingen annan. Den där kommer bli min nya go-to pickaxe. Holy crap. Gott om folk, om ni köper någonting i itemshoppen så får ni jättegärna använda mig som content creator. Min kod där, det uppskattas jättemycket. Vad har vi mer då? Holy Striker. Det var också ett klint vinterskin. Och sen har vi... Vänta, va? Har inte jag den här? Ja, vi kan väl kika på den en annan dag. Ifall den finns kvar. Nu, gott folk, ska vi hoppa in i matchen och se vad som finns för nytt i vinterupdaten. För det första så finns det ju de här nya vapnena. Eller nya de vapnena som oftast alltid med. Vi har snögubben som man kan köra hide and seeks. Vi har granatkastaren. Det där vet jag inte vad det är. Och så har vi en gammel god grappler. Fy fan vad nice att du är tillbaks. Jag älskar den här grapplen. Jag gillar inte den andra. Jag gör inte det. Jag gör inte det. Och sen har vi då presenter. Så det är också nice. Nu, jag tänkte först och främst. Ska vi hoppa in och kolla vad Shippit Express är för någonting? Shippit. Är inte det lite typ... Chris Shippit. Det kommer bli min juliga slogan. Chris Shippit. Anyhow, gott om folk kom. Nu hoppar vi in i Shippit. Chris Shippit. Jag gillar den juliga musiken. Jag förstår inte. Är inte detta vanlig samma Battle Royale-karta som det... Detta är ju hela säsong... Är inte detta säsong... Chapter 5-kartan? Vadå Shippit? Vad betyder ens det? Vänta nu, det här är ju no-build. Vad betyder det här? Vänta nu, är det squads? Har jag hoppat in solo i en squad? Oh my god.
Vänta, finns det inga vapen? Va? Vänta, vad är det här? Va? Nej! Jag såg ju att det var miner, jag gjorde ju det. My god, det är alltså inga... Jag såg ju att det var mina som jag gick rätt in i. Jag gjorde det. Oh my god. Känn dig knockad. Kan jag inte bara få träffa någon då? Aha, vänta. Det är ju för fan en hel squad här. Kollas. Du driver, det här var lite coolt faktiskt. Det här är en squad. Jag har seriöst hoppat in i en squad helt solo. Det var dumt. Fan vad dumt. Jag måste få lite grepp om vad är det jag sysslar med. Okej, stinkbomb. Såna. Där kan vi ta dig. Du kan vara där. Det här är kluster, bra. Då vet vi. Oj, vad fan hände det? Åh nej! Så tog jag fall damage där. Det var sugigt. Och det är alltså ingen bygg heller. Okej. Okay. Ja, då får vi tillbaka lite sköld i alla fall. Alltid något. Åh god. Jag måste hålla in höger för att använda den där. Okej. Okay. Oh my god! Det där var det sjukaste. Hur många... Där har vi ett gänga. Grejen är att jag sitter här singel, vet du. Jag sitter här solo i en squad. Det känns jävla dumt nu när jag tänker efter. Det handlar om att träffa dem här. Träffar man inte de här, oh, men då är man ju rökt liksom. Oh my god! Jag sticker ut i stormen. Nu behöver jag... Nu behöver jag vapen. I need more weapons. För att överleva det här så tror jag man måste spela jävligt smart alltså. Speciellt alltså om jag ska köra solo så här. Jag får nog bara vänta in slutet tror jag. Där har vi någon. Jag behöver det här. Nej! Träffar du mig? Nej, det är du inte bra. Okej. Nu behöver vi verkligen... Fan, det var någon som tog den där. Ursäkta! Hur fick du vapen? Nej, var det i airdroppen? Du sköja med min döja. Fick du seriöst i airdroppen? Hysteriskt. Fick jag... Oh my god! Jag fick någon. Eller inte. Det måste vara så sjukt irriterande. Tänk att vara så nära på att öppna upp för sina polare och så kommer jag... Okej, de klarade tydligen. Oh my god, vad fan gjorde du så för? Det var väl dumt. Jag gissar. Kollas. Åh nej. Ain't got time for you, man. I have to play this very smart. Otherwise, I am dead, okay?
Nu har jag ingen mobility left här. Kvar. Ingen mobility kvar. Undrar om man ska ta... Alltså jag fattar inte hur de fick... jag fattar inte hur de fick... vapen. Det måste varit en sån här dropp, va? Okej, okay, det finns en dropp där. Hinner vi dit, tror jag. Innan storm... Innan cirkeln kommer. Där har vi... Oh my god, vad är det här? Skojar du, eller? Okej. Okej. Får jag möta ett lag med vapen nu så jag är ju rökt liksom. Den är sjuk. Den är sjuk. Jag har ingen mobility här. Men vet ni vad? Det får vara. Det är helt sjukt. Titta så många paket det är. Det var någon som öppnade en låda precis. Alltså är det bara bomber och healing i lådorna, då är det ju skitsamma. Då blir jag honest. Egentligen borde jag hitta en liten buske att sitta i. Den som var här borta till exempel. Och jäklar, nu rebootar de folk här på löpande band. Det suger ju. Hallå, så... You are mine. Och du var en solo också. Den är sjuk. Det är ganska nice med siktet så. Men... den är ju jobbig att hantera alltså. Vad tog du vägen nu då? Nej! Det där var min! Oh my god! Ah, vad synd! Ah, vad synd! Som sagt, Winterfest är ute och det finns massor av nya quests, massa nya skins, det finns massa nya, eller nya, det finns massa vapen som tillhör hela den här Winterfest, tjosan, tjosan. Nu körde jag ju Ship It Express och då fanns inte de här med. Jo, det gjorde de. Den fanns med, den fanns med, den fanns med, den fanns med. Den här hittade jag faktiskt inte. Men i alla fall, i vanliga modet så finns de här sakerna. En liten inflikning här då, när jag sitter och redigerar den här videon så kom det precis ut en update från Fortnite där de berättar att de har tagit bort vapnen från Ship It Express. Så vapnen ska inte vara med i det game-modet. Jag tyckte det var konstigt att det blev lite väl OP, skulle man tycka. Men då vet ni i alla fall. Så allting är live. Hoppa in och lek. Och glöm inte att använda mig som content creator-kod ifall ni köper någonting i shoppen. Det uppskattas. Nu gott om folk om, så ska ni få göra något helt annat. Ha det bra nu. Hej då!